Jag undrar om inte det här är den vackraste platsen i hela Skåne. Inte så mycket att smeka kanske. Som att tappa bort tiden i. Det är Ales stenar ovanför Kåseberga i sydöstra Skåne. I en sån här vårstorm skulle segelskutorna lätt ha gått på grund vid Sandhammaren, inte alls långt härifrån. Ales skepp av sten är på väg det också. Åt samma håll, fast på annat sätt. Det är Anders Österling förstått. Till mitt i bondens jord har Ale gått ombord på dödens skepp. Det sista som han äger.